Nästa vecka, då handlar det om det som kallas för den alternativa högern. En grupp där rasismen är öppen och våldet ett återkommande tema. Svenskar är vita och landet är vårt! Jag vill befinna mig precis utanför åsiktskorridoren och sen helt enkelt försöka vidga den så mycket som möjligt och göra det oacceptabla acceptabelt. Vi har följt gruppen öppet och med dold kamera. Jo, alltså, jo.